Några dagar in i festivalen så har vi faktiskt hunnit se ganska många bra filmer redan och vi tänkte börja prata lite om Beasts of No Nation. Patrik, vad tyckte du? Jag tyckte den här filmen var svinbra faktiskt. Jag hade inte så jättehöga förväntningar. Men det här är ändå, det är regissören bakom förra säsongen av True Detective, Cary Fukunaga heter han. Och han har gjort en film som utspelar sig i ett icke-namngivet land i Afrika. Där det pågår inbördeskrig och det handlar om en liten pojke som sedermera blir barnsoldat. Under kontroll av en mycket ond och respektingivande man som spelas av Idris Elba. Och den här filmen fångade mig, alltså den träffade mig oerhört hårt. Alltså, det är en sån himla hemsk berättelse som är så vackert skildrad. Det är liksom, man har både det mörka och det ljusa liksom. Så det är sånt fantastiskt snyggt foto och musiken, det är så pulserande hela filmen igenom. Så det här var en oerhört mäktig upplevelse faktiskt. Jag tyckte det är nog festivalens bästa hittills. Så det är väldigt kul att börja med den. Och du då Victor, håller du med? Ja, så jag känner också Beasts of No Nation, extremt, extremt bra film. Och som Patrik säger så är den ju väldigt intensiv, alltså visuellt och ljudmässigt också. Liksom, verkligen bombarderar den och man känner att hur Netflix, det är så spännande för det är ju Netflix som ligger bakom den här filmen. Det är deras första filmproduktion, de har ju hållit på lite med tv-serier och sådär. Och de flexar verkligen musklerna Netflix nu känner man ju, för det är oerhört högt produktionsvärde. Det känns som en dyr, påkostad film och sen så levererar den på alla plan också. Och det är ju Idris Elba och Abraham Atta som spelar... Ja, den här lilla pojken. Den lilla pojken, ja precis. En helt okänd skådespelare som... Han är... De flesta skådespelarna egentligen är ju helt okända. Men just han som gör den här huvudrollen då... är ju helt fantastiskt. Ja, verkligen. Alltså, jag är helt blown away. Bär ju hela filmen, den här snubben. Ja. Så det är helt magiskt att se. Faktiskt. Vad tyckte du om? Jag håller med. Jag tyckte den var jätte... Alltså, den är ju vidrig. Den är ju fruktansvärt obehaglig. Men det i film ska ju gärna kännas. Och den här känns. I will always protect you because you are my son. And a son always protects a father. Men, you remember me. You are my family. Are you ready to fight? Only taking the brave. Yes, sir. Victory. Yes, sir. Victory. Yes, sir. Seize it. En jättebra film som vi börjar med. Spotlight, en annan väldigt bra film tycker jag. Du då, Victor? Ja, där har vi ju Tom McCarthy som är mest känd som skådespelare egentligen. Tror jag. Han har varit med i The Wire där han bland annat spelade en journalist. Lite som då Spotlight handlar om. För Spotlight handlar ju om de här 2001 och 2002 års vad ska man säga, utredning inom The Boston Globe. Där de liksom utredde hela grejen med pedofili inom den katolska kyrkan. Så även där har vi ju en väldigt, väldigt mörk historia. Och så i huvudrollerna då så ser vi bland annat Michael Keaton, Rachel McAdams, Mark Ruffalo och så vidare. Billy Crudup är med i en roll. Och de spelar då journalister som utreder allt det här och liksom försöker gräva vidare i det här fallet. Och jag tycker det känns ju lite, man märker verkligen att vissa utav de här journalist-tropesen, eller vad man ska kalla det för, är ju ganska trötta. Det känns väldigt mycket som All the President's Men och även Zodiac lite åt det hållet, den här klassiska amerikanska redaktionen eller vad man ska säga. Men jag är ju lite av en sucker för det där också, så det blir ju, det är en väldigt förtrollande miljö och det är kul det här med alltså pappersmedia, alltså hur det fortfarande kan, nu är det ju ett antal år sedan, men hur det fortfarande kan ha så pass stort värde liksom. Och, så det är liksom lite konfliktkänslor för mig här, blandade känslor. Dels det här att den känns ganska jord och kanske inte så nyskapande i sin genre, men samtidigt så är det en extremt kompetent film, jättebra skådespelarprestationer från alla inblandade och en väldigt, väldigt viktig story att berätta. Så liksom, det är två sidor av myntet, men om man säger slutreaktionen från min sida är nog ändå alltså till största del väldigt, väldigt positiv. Alltså. Så en i snudd på fantastisk film i alla fall, tyckte jag. Så ytterligare en bra film på Venedig Filmfestival, så det är kul. Ja. Alltså jag håller med på de flesta punkter faktiskt, för det
Det är en väldigt intressant och rafflande historia och man är ju aldrig uttråkad i filmen liksom, utan spänningen är ju på topp hela tiden och som sagt de här miljöerna och hela så här, journalistiska utredningsfallet liksom, det är svårt att inte bli förälskad i det och, men som sagt den är ganska traditionellt gjord för den typen av film men fortfarande en riktigt bra film liksom, och det fantastiska skådespelare och sånt där, så det, jag gillar den också. Och det här traditionella tror jag också kan vara lite, alltså Tom McCarthys mening lite också, att det ska vara ganska avskalat, att storyn ska få ta störst rum egentligen, för att det är ingen skådespelare, om man tar Michael Keaton som exempel, som gjorde en jätteflashig prestation i Birdman förra året exempelvis, som också var här i Venedig, så här gör han ju alltså verkligen en oerhört nedtonad prestation liksom, där han låter alltså alla skådespelare får lika stort utrymme eller vad man ska säga, ingen tar den här Oscars liksom flashiga bombastiska prestationer, utan det är mer att alla är väldigt lugna. Exakt, alla får ta lika stor plats och sen alla har storyn i första hand eller vad man ska säga. Ja, så jag tycker det är ett bra move ändå faktiskt, känner jag. Även om det kan man alltså känna att man kanske saknar den där alltså lite mer energi eller så kanske man hade behövt, och det hade blivit en ännu bättre film. Den här riktiga hooken som finns i kanske liknande filmer som All the President's Men eller Zodiac, även om det är liksom mer mordutredning och sånt där. Exakt. Sådana filmer som har det där lilla extra, för det tycker jag Spotlight saknar tyvärr. Eller State of Play också är också ett exempel på en film där det tas till ytterligare en nivå liksom, där man gör någonting kanske lite nytt med den här genren och injicerar lite nytt blod, så att Spotlight, den har ju sina svagheter alltså, men det är ändå som sagt en fantastisk film måste man nog säga. Mm. Ja. Jag gillade manuset jättemycket, för jag tyckte att det var så, även om den här storyn som de undersökte och försökte utreda var det som var verkligen i fokus, så tyckte jag att alla karaktärer, de här som undersökte, att de blev så tydliga på så enkla och självklara sätt på något sätt, så att de bara blev mänskliggjordes på ett väldigt fint och naturligt sätt. Så att, jag tyckte också väldigt mycket om den. We've got two stories here. A story about degenerate clergy and a story about a bunch of lawyers turning child abuse into a cottage industry. Which story do you want us to write? Because we're writing one of them. I'm not crazy. They control everything. This is not just Boston. It's a whole country. It's a whole world. They knew and they let it happen. It could have been you. It could have been me. It could have been any of us. Men ja, det var det om dem. Så att vi får väl återkomma med lite fler recensioner härifrån snart. Hej då!